Då är vi på dagordningens paragraf 180, motion från Henrik Svensson, Sverigedemokraterna, om kommunalt pris och utmärkelse till medborgare som har agerat med civilkurage. Också ett tidigare bordlagt ärende. Någon som önskar ordet? Christian Lindefjärd, Sverigedemokraterna, varsågod. Åhörare, ledamöter. Ja, Henrik har ju flyttat från kommunen. Men jag tänker bara säga så här. Motionen här om det här priset, medborgarpriset, så har vi läst motiveringen från kommunstyrelsen. Så vi bifaller kommunstyrelsens begäran. Då är nästa talare Petri Salonen, Centerpartiet. Varsågod. Christian, första debatten och det gör så enkelt. Nej. Herr ordförande, fullmäktige och medborgare, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Det är viktigt att uppmärksamma människor som har civilkurage och ställer upp i nöd. Vi har ett antal priser som vi delar ut, polisen delar ut och räddningstjänsten delar ut. Och vi ser att vi behöver göra en översyn av detta, så att det har vi lagt fram ett förslag på kommunstyrelsen och oppositionen som vi tyckte var väldigt bra. Att vi gör en översyn av alla de priser vi har. Och sen får vi se vad det landar i, så att säga. Och jag vill åter här påminna om att det pågår en översyn av kommunens brottsförebyggande och trygghetsskapande arbete. Det finns ute till remiss på nämnderna. Och förhoppningsvis så kommer kommunstyrelsen att ha ett förslag på sitt bord i juni. Och jag ser verkligen fram emot den diskussionen, för trygghetsfrågorna är oerhört viktiga. Oerhört viktiga. Stort tack. Då är nästa talare Marie Litholm, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande. Ja, det känns bra att trygghetsfrågorna verkar vara ett fokustema för dagens fullmäktige. Även här så vill Kristdemokraterna anhålla om att få lägga ett särskilt yttrande. Trots att vi från trepartialliansen när vi la ett yrkande i kommunstyrelsen fick gehör för det, vilket kändes trevligt att få göra en översyn av de priser som vi har. Så vill vi från Kristdemokraternas sida ändå just lyfta det här med hur vi kan uppmärksamma civilkurage. För vi behöver fler kommuninvånare som vågar säga ifrån, vågar gripa in, vågar agera när de ser att någon medmänniska hamnar i nöd eller trångmål. Och genom att kommunen kanske kan uppmärksamma det på något sätt så skickar vi också en tydlig signal om att vi medmänniskor är viktiga och att vi ska ställa upp för varandra. Så med ett sånt särskilt yttrande vill vi göra ett medskick också i den fortsatta översynen. Även om det kanske inte blir ett sånt här pris så kan vi kanske uppmärksamma det på något sätt ändå från kommunens sida. Tack. Då är nästa talare Martina Mossberg, Moderaterna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Vi ska inte förlänga debatten i onödan, men den motion som Sverigedemokraterna har skrivit som då handlar om ett pris för civilkurage, det är inte alldeles feltänkt tycker vi. Och i trepartialliansen hade vi till kommunstyrelsen då ett förslag att avslå motionen, för så som den var formulerad skulle den bidra till mycket administration och annat som inte fullt ut var utrett. Men jag vill passa på att tacka samarbetskoalitionen som tog vårt förslag om uppdrag att faktiskt utreda alla priser och i det också se över om ett pris för civilkurage skulle kunna vara möjligt. För jag tror personligen att det skulle kunna vara ett bra varumärke för kommunen. Sånt här brukar uppmärksammas och jag tror att Haningeborna skulle uppskatta det. Men då behöver vi först säkra upp hur det ska ske och vilka priser vi ska ha i kommunen. Då har jag ingen mer på talarlistan. Är debatten avslutad? Svaret är ja. Då finns det bara ett förslag till beslut och som jag hörde vilka som yrkade bifall till det så var det
kommunstyrelsens förslag till beslut. Och de som yrkar bifall, det var Christian Lindefjärd, Sverigedemokraterna, och Petri Salonen, Centerpartiet. Och sen så har Marie Lidholm yrkat med att få lämna ett särskilt yttrande. Är förslagen rätt uppfattade? Svaret är ja. Och som sagt, då finns det bara ett förslag till beslut, och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan fullmäktige besluta enligt med det förslaget? Svaret är ja. Kan fullmäktige också ge Kristdemokraterna möjlighet att få lämna ett särskilt yttrande? Svaret är ja.